Simon, lite ovanlig utstyrsel idag, du får berätta. Ja, jag har en kylväst på mig, den är kall. Och så har jag en kylkeps, den är också kall. Så jag ska kyla ner mig nu efter den här träningen då, som varit den här värmen. Som jag förstått så kommer ni att alla spelare kommer att ha de här västarna och kepsarna på sig både inför första halvlek och sen i paus inför andra halvlek. Vad gör den kyleffekten med kropparna? Det kyler ner kroppen då, men sen är det någon form av att kylan gör att man pinnar till och sådär. Och den ska väl hjälpa oss liksom att vakna till då, så att vi orkar springa tillräckligt mycket i halvleken. Ja, alltså den ligger till en i is och sen ska du ta på dig så ska den varma eller kyla ner huvudet för att du ska bli friska till. Okay. Men jag vet inte, jag kommer aldrig ta på mig den kepsen. Alltså. Har vi förresten kylvästen och kylkepsen, va? Ja, vad tycker du om då? Han såg ut som Johan Falk, han polisen. Vad sa du, Johan Falk? Yeah. Kör du med den här Johan Falk-kepsen som Abu Khalidi snackade om? Nej, jag kör inte den. Jag har testat den igår faktiskt, men den är nu för full.